their student loans with the military. Hallå gubbs, grad school education. Nu är jag håller på att spela Ghost Recon. Jag tänkte jag skulle bara visa lite här. Jag hoppas att det fungerar. Där ser det typ ut. Det är coolt faktiskt. Här är mitt team då. Så går vi in i kartan. Den är liksom humongous, kartan. Kolla. Det här är då, när man zoomar ut hela kartan, vad ser man? El Sueño, det är delat drogkartellen. Huvudet för drogkartellen. Så måste man ta ner alla andra innan man ens kan komma åt honom. Så jag har bara tagit ner de här. Så man måste ta ner alla de här. Så kan man sen ta ner han i mitten. Så har jag börjat här nere med den där killen också. Ja, det är ju jättestor karta. Om ni tittar här så ser ni hur gigantiskt det är. Och det är alltså varje del är. Nu zoomar jag in bara här jag är nu. Kolla. Är gigantisk. Och det är bara en för en sån liten boss. Det är en massa grejer att göra då. Så kan jag visa hur det ser ut då. Med, här har man, så här, har man ett skillträ. Och så kan man edit appearance på sin gubbe. Och så här ser min gubbe ut. Och man kan göra hur mycket som helst. Body details. Kan man byta så här. Ja, allt möjligt. Tattoos. Skägg. Vad vet jag. Clothes finns hur mycket som helst. Går in här så har du massa olika tops. Och som ni ser där nere så har jag också färger på allting. Så att, ja, det är helt, man kan göra hur mycket som helst. Det finns mössor. Det finns jättemycket grejer. Sen finns det speciella outfits. Jag har några av dem. Här kan man göra så här. Ja, man kan skapa olika. Som här ser ni en då som jag har gjort. Här har man en annan. Som, den är den här jag kör med. Så kan man göra olika sets. Sen finns det kostymer. Vänta. Finns det kostymer man kan ha? Costumes också. Jag har den här bara än så länge som är upplåst. Den kan man då inte ändra. Den är bara så han är badass. Facet då kan man ju alltid ändra. Och så går man in här på loadout. Då har man vapnen här. Och här är det otroligt detaljerat. Jag har inte så många vapen. Som till höger ser ni. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika vapen. Men om du trycker edit till exempel här. Då kan du liksom modifiera allting. Här kan ni se vapnet där snurrar runt. Kan du liksom byta alla grejer. Nu har inte jag massa grejer till den här. Alltså jag är inte nya. Men allt där kan man byta till. När man hittar nya vapen. Eller låser upp nya grejer. Det är ganska coolt faktiskt. Så du kan modifiera ditt vapen. Precis som du vill. Och göra paints. Paint shops. Precis hur mycket som helst finns det. Det är också jättecool. Jag kan kanske prova den här. Dark grey nu. Det är cool. Det kan man randomize. Och sen ser man då. Kan man se här. Fractions. Jag är level 8 just nu. Och sen är det hur mycket jag tagit ner kartellen där, 9%. Och rebeller som jag fritagit. Unidad, det är poliser som jagar den typ. Det var bara en liten sneak peek. Nu går jag tillbaks till mina gubbs. Och sen är det ganska coolt, man kan liksom... När man spelar, om jag siktar så kan jag gå in i first person. Eller jag kan vara i third person. Jag kan välja det liksom, hur jag vill ha inställt. Vilket är ganska coolt. Man kan gå ner då, prone. Ska man gå runt så här... Det är ju en tactical shooter. Så kan man liksom, jag har massa miner och grejer nu som jag låst upp. En drone, om jag släpper ut min drone. The drone is up. Då kan jag liksom, filma då. Så kan man markera fiender och kolla, viktiga grejer. Men det är riktigt, det är faktiskt bra grafik också. Jag vet inte hur bra det blir på det här nu, men ja. Det blir säkert coolt. Det blir säkert hyfsat bra i alla fall. Men så här ser det ut lite grann.